Tjena. Tjena. Oh, du har inte bråttom nu. Nej. Nej, precis. Det var nog det långsammaste ingången jag haft. Man måste liksom chilla med livet så går det bättre. Liksom. Men du är inte bara swagga hela tiden. Men du ser ju stenskön ut. Ja, tack så mycket. Alltså, kom igen. Du måste ju kolla i spegeln vad du måste säga. I'm swag. Tänker du så? Ibland kanske. Okej, bra. Självförtroende också. Men du har ett namn. Absolut. Isak Sjöberg heter jag. Vad kommer du sjunga för att komma till topp 10 för att vi ska säga ja? Jag ska köra en mashup mellan Pillow Talk och Ed Sheeran Shape of You. Wow, okej. Knocka oss nu, brorsan. Absolut. Okej. Okay. Climb on board. We'll go slow in the tempo. Light and dark, just hold me hard and mellow. I'm seeing the pain, seeing the pleasure. Nobody but you, body but me, body but us, bodies together. I love to hold you close tonight and always. I love to wake up next to you. I love to hold you close tonight and always. I love to wake up next to you. 'Cause I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. Although my heart is falling too. 'Cause I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. 'Cause I'm in love with the shape of you. Vännen. Ja. Vi röstar. Hem och öva. Okej, okay. Tack. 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 Gå långsamt.